Hisingen i Göteborg. Häcken som jagar första poängen för säsongen mot Hammarby som jagar sin andra seger. Den första kom här på hemmaplan mot Mjällby. För Häcken spelare som han kan ändå fånga upp petar den tillbaka mot Amo som kom avslut, men det är en bra räddning av Pontus Dahlberg. Leo Bengtsson finns ute till vänster med en fin yta. Martin Olsson fyller på. Lyfter in med vänsterfoten. Här finns Jeremejeff i mål! Alexander Jeremejeff ger Häcken ledningen i den 8:e minuten. Då gör han sitt första spelmål i Allsvenskan. Sen återkom Sten straffmålskytt senast. Nu ger han Andreas Alms Häcken det viktiga ledningsmålet. Jag har pratat mycket om Martin Olsson, den värvningen Häcken gjorde. Vi har inte fått se så mycket. Här istället Amo lägger den vidare direkt för Ludvigsson. Flera vitklädda in i straffområdet nu med Ludvigssons. Och landar hos Elmani. Amo då kan han komma till ett avslut. Amo avslutar på täckande Häcken spelare ut till en hörna. Ludvigsson med löpningen. Vad var Abbe Kalili i mål. Hammarby kvitterar. Det är Abbe Kalili som gör målet för hemmalaget. Underbar variant från Hammarby, såklart intränad. Bojanic med hans högerfot vet precis var han ska slå de här bollarna om den finns intränad. Häcken glömmer av den här lite snett inåt bakåt. Kalili vidare mot Ludvigsson som lägger in den här mot Astrid Elmani med en bra räddning av Pontus Dahlberg. Ja, fint Hammarby. Falseta, Sekpolo finns ute till höger. Falseta går på skott! Oh, det är inte långt borta. Nej, jag skulle vilja säga med det målvaktsögat Ostedt förmodligen. Bra spel. På nytt och där kommer 2-1 för Hammarby. Mats Fenger ger Hammarby ledningen i den 64:e minuten. Hammarby har vänt på hemmaplan. Men målet är inte godkänt. Offside. Jas, Ludvigsson sticker in i mitten. Jas spelar in mot Astrid Selmani. Selmani, men Pontus Dahlberg kommer ut och gör en jätteräddning. Ludvigsson snor tillbaka bollen för Hammarby. Lägger den snett inåt bakåt, men då kan Leo Bengtsson. Vålemark. Vålemark! Med drygt 10 minuter kvar av matchen. Abbe Kalili med frisparken över, men det är bra räddning av Pontus Dahlberg. Vi trodde Pontus Dahlberg hade lite ont. Och här Alexander Jeremejeff tittar vilka han har med sig. Jeremejeff lägger den vidare mot Gustav Berggren som här skjuter rakt på David Ostedt. Det är en ny variant till Jeahze den här gången, tillbaka mot Kalili som, eller till Bojanic som tar med sig bollen. Och här då, David Akams helt ren vid bortre stolpen. Assis är det till och med. Mm. Som hinner sig ute till vänster, väljer istället att vända inåt. Lägger den vidare för Bojanic som avslutar med en bra räddning av Pontus Dahlberg. Returen då når inte Selmani. Ska slås av Martin Olsson som lägger den mot den första stolpen. Alexander Falseta sig där. Toivio går omkull och David Akam är först på bollen. Det blir det sista som händer. Det blir lika på ett i den här matchen. Delad poäng mellan Hammarby och Häcken.